Hej, idag blir det shoshugiban, eller ja, vi ska bränna trä. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Det är ett välbeprövat sätt att bränna trä för att få det att hålla längre. Och det man får till då, det är en yta som är förkolnad, där vatten inte kan ta sig in. Det är som att man har bränt den där yttersta cellulosan, så där finns ingen mat till svampar. Så det håller längre. Och en gammal teknik kallas shoshugiban, kommer från Japan. Och ett sätt att få en väldigt vacker yta. Och då gör man så här. Man tar en sån här ogräsbrännare. Så drar man igång den. Kanske inte ska göra det här inomhus. Så bränner man till man får en riktigt liksom svart yta. Sådär. Man kan såklart välja hur mörk man faktiskt vill ha den. Ju mörkare desto bättre hållbarhet. Men också svartare yta. Så där får man välja. Sen när man är klar. Då tar man en sån här stålborste, så borstar man bort yttersta. Även här kan man välja lite vilket utseende man vill ha. Och sen smörjer man helt enkelt in det där med olja. Gärna linolja såklart. Och då får man en sån här snygg fin yta, nästan lite röd-svart lyster. Borstar man ännu mer kan man få den liksom, ännu liksom cleanare. Så här kan man välja själv. Och det här tänkte jag nu använda till att göra en växtbädd. Så slipper jag impregnera den eller måla den eller använda några gifter. Bara bränna lite olja. Lycka till!